Japp. Oj, jävlar. Då har vi två rakt framför oss. Då har två till höger och sen längre bort också. Och sen de två längst till vänster utanför. De står och pussar varandra. Alltså. Det är så mycket. Det är så mycket. Det är så mycket. Det är så mycket.